Hej. Vad gör du? Kolla på film. Är det bra? Vad handlar filmen om? En sladderask. Hur länge har du suttit här? I 2 minuter. Kommer jag hit och stör mig inte i filmen? Nej. Vad har du gjort på Nordsken än så länge? Idag så har jag målat och köpt en mugg. Och ja. Har du muggen här? Oh, kolla vad fin! Jag tänkte köpa en Baby Yoda fast ja, den var slut. Mm. Ja, men den var minst lika fin tyckte jag. Men du ska få återgå till filmen. Ah. Hej då! Hej då!